Hej då Luan, vad gör du här? Inte du är fel Saga. Nej, jag ska bara hjälpa dig att skriva killen. Hej mitt barnbarn. Men morfar, varför har du spelat byxor för? Och vad full keps du har? Och varför har du så olja fina för? Jag har inga fula byxor. Jag har ingen full keps. Och jag har olja fingrar för att jag lättare ska kunna ta ölen. Och jag har olja fingrar för att jag lättare ska kunna... Fingrar för? Jag har inga fingrar. Det är mitt barnbarn. Och olja fingrar då? Nu då? Nu har det varit en bekvämt. Bra.